Sonja, du kan inte låta såna här ligga framme. Vi har faktiskt barn hemma. Har du någonsin sett mig i ett par såna där? Nej. Vem ska det då vara? Ja, vilka andra tjejer har vi i den här familjen? Nej, men Sonja, du menar inte att du går och köper såna här till Frida? Älskling, Frida har köpt sina egna kläder sedan hon var 14. Mamma har sänt att pappa håller mina trosor bakom ryggen. Alltså, det är det här jag menar. Varför gör han så här? Frida, både mamma och jag tycker att det är väldigt viktigt att man inte går på för fort fram. Att man inte blir vuxen för man blir vuxen. Och jag menar, så länge du bor hemma, då är du vår dotter. Vi är rädda om det, förstår du. Du har inte berättat, va? Berätta vad då? Absolut, det ska jag hälsa henne. Och det är inget jag kan hjälpa dig med? Nej. Okej. Okay. Tack. Linn, jag svarar din telefon. Mats Wegnert är på väg. Okej, vad bra. Tack. Ja? Mats Wegnert? DNs ledarskribent. Varför ringer han till dig? Det är väl ändå jag som håller i de politiska strategierna här? Jo, kanske det. Men det är en annan grej. Annan grej? Ja. Det är lite mer privat. Ja, men okej då, eftersom du nu svarade. Men du får inte sprida ut det här till någon. Men Mats och jag, vi dejtar lite grann. Dejtar du? Mats Wegnert? Ja. Linn! Kan du inte ta det lite högre? Vi försöker faktiskt hålla det här hemligt. Han är fortfarande mitt i sin skilsmässa. Okej, jag är tyst som en sten. Men bra tänkt. Vadå? Nej, det här har ingenting med politik att göra. Vi har känt varandra länge, jag och Mats. Han var min universitetslärare och sen så träffades vi på en fest och så. Ja, så blev det lite som det blev. Exakt, bra tänkt. Men sluta nu. Gör inte något stort av det här. Det är väldigt tidigt i relationen och jag vill inte skrämma bort honom på något sätt, okej? Okej, okej. Hit, ikväll! Och varför har jag inte fått veta någonting? Kanske därför att vi visste att du skulle reagera så där. Ja, men är det så väldigt konstigt att jag reagerar? När jag vaknar i morse, då har jag en dotter som inte har någon pojkvän och sen plötsligt pang, boom, så är det inte så längre. Ja, du är min dotter, herregud. Ja, du vet vad jag menar. Ja, och tack för att du är så cool med det. Alltså, Theo, nu räcker det. Du måste acceptera att Frida håller på att bli vuxen. Ja, men jag accepterade att hon tog hål i öronen. Hon måste väl kunna ta hit sina pojkvänner utan att behöva vara rädd för vad du ska göra. Ja, men det kan hon. Jag bara säger att jag tycker det är kul och du sa middag. Jag vill hemskt gärna att hon bor kvar här ett slag. Men om hon inte känner sig bekväm, då vet inte jag. Men Sonja, Frida ska inte flytta hemifrån i den åldern? Det är klart hon inte ska, eller ska hon det? Han har en egen lägenhet. Frida funderar på att flytta dit. Nej, men detta är ju fullkomligt jävla befängt! Ska hon flytta härifrån till en vilt främmande man? Är det det du menar? Är det det du menar? Frida? Frida, jag är inte arg längre. Jag blev bara lite förvånad. Positivt förvånad, så att säga. Men nu är jag inte arg längre. Nu när jag har valt mig så tycker jag att det ska bli jättekul att träffa honom. Ja? Hej, det står en kille här som söker Frida. Vet du vad hon är? Nej, du, det vet jag inte. Men vi kan väl göra så här, att jag tror att jag kommer ner personligen och hämtar honom. Så gör vi. Okej. Han kommer ner om en liten stund. Du kan vänta här så länge. Han? Alltså, Theo Rosén. Oj. Frida vägrar öppna. Jag vet inte vad det menar. Vart är du på väg? Jag ska ner och hämta killen. Theo, gör nu inget dumt. Säg inget dumt. Mm. Tänk på att hon älskar honom. Älskar, är det inte lite väl starkt ord? Hon är bara 16 år. Jag lovar, jag ska behandla honom som mitt eget barn. Nej, men kan du inte bara vara lite trevlig istället?
Vad kan gå fel? Hej. Jag heter Mats Wegnert. Jag söker Linn. Är det Frida? Hej. Hej, är det du? Du, jag tänkte vi kanske ska skita i det här. Jag blir lite nervös. Mm, jag med. Pappa är inte riktigt klok. Vi kan ju ses på stan istället. Vad är det nu? Jag är i ett gult rum med massa stolar. Hon sa att jag skulle vänta på han här. Vadå, är du här? Eller vänta på vem? Och din pappa. Hon i receptionen sa att han skulle hämta mig. Alltså, den... stanna där. Jag kommer. Föräldrar borde fan inte få barn. Du har inte sett någon kille här, va? Ja, nej. Jag väntar bara på min flickvän. Vi kanske ska hälsa. Ja. Mats Wegnert. Vi har inte träffats förut, men jag har hört väldigt mycket om dig. Jaha, hej. Ja, just det. Jag har ju hört massor om dig också. Jag har inte alls allt på något sätt. Men ja, det var ju... Vilken överraskning. Kul att du är här. Ja, flickor är ju lite, vad ska vi säga... hemlighetsfulla och sådär, så att man får inte veta allt. Har hon berättat? Ja, visst. Absolut. Skulle hon inte det, eller? Jo. Ja. Jag tror att jag glömde en liten grej där uppe, så att, ursäkta du mig en sekund bara, så kommer jag tillbaka. Hej. Hej. Han har varit här. Nej, det har han inte. Förlåt för jobbgrejerna. Jag ville komma hit så fort som möjligt. Nej, vad är det? Inte när han tittar på oss, snälla. Ja. Kom. Sonja, vi måste prata. Vad är det? Nej, det är om pojkvännen. Jag vet vad du kommer att säga, men det är så här. Jag kan inte ställa upp på det här. Men herregud, vad är det som har hänt? Nej, men har du träffat honom? Nej, det är ju första gången för mig också. Ja. Vad är det? Är det något fel på honom? Nej, men fel och fel. Jag vet inte vad jag ska börja. Nej, men snälla du, kan du inte bara gå ner och göra din egen uppfattning? Va? Nej, men gå ner och titta på honom. Jag lovar att vi kommer tycka exakt samma sak. Ja, okej. Men alltså, är det här ett av dina påhitt? Nej, men absolut inte. Jag säger bara gå ner själv och se. Titta, bilda en uppfattning. Hej. Hej. Kom. Kom. Frida, var har du Daniel någonstans? Han sitter inne så länge. Alltså, du är inte säker på att jag vill ha den där middagen längre. Daniel, säg till mamma. Hej. Daniel. Hej, Sonja. Vad är det? Men han ser ju jättetrevlig ut. Vad har han sagt nu då? Jag måste få fråga en sak, Lin. Har du berättat för Theo Rosén att vi två är ihop? Nej, men det är väl klart att jag inte har. Varför skulle jag gjort det? Ja, nej, jag vet inte, men jag bara fick för mig det. Men älskling, du vet ju vad vi har sagt. Jag har ju inte berättat det för någon. Tjena, Mats! Grattis! Vilket kap. Linn är en supertjej. Vad vet du också om att... Det är ihop, ja, men jag lovar inte säga något. Däremot har jag lite tidigare tankar på några debattartiklar som jag kanske kan skicka till dig. Nej, det kan du inte. Min och Mats relation har ingenting med mitt jobb att göra. Nej, visst. Jag tänkte bara att vi skulle... Nej, Jan-Erik, nu får du gå ut och prata här. Jag kommer snart, Mats. Hej! Alltså, snäll. Är det allt du har att säga? Att han ser snäll? Vad är det för fel på dig, Theo? Allt jag bad dig, det var att du skulle gå ner och ge killen en chans. Hur fruktansvärt svårt kan det vara? Men tycker inte du att han ser lite... Vad ska jag säga? Jag tycker du att de passar ihop så? Ja, definitivt. Alltså, han verkar både mogen och... Ja, mogen. Mogen, det håller jag med. Men alltså, nu får du ge dig. Det spelar ju ingen roll vem hon kommer hem med. Du kommer alltid hitta något fel på Fridas killar. Nu går du ner och du tycker om honom. Ja, alltså, det är ingen snack. Du får honom att känna sig älskad och välkommen i familjen oavsett vad du tycker. Okej, jag gör det. Men tycker du inte han ser lite gammal? Nej då, visst.
Och jag går. Jag tror det. Herregud. Theo, ja. Du har väl sett att Mats Wegnert är här? Vem? Wegnert? Nej, ja. Okej, jag visste bara att han inte Mats. Var är han någonstans? Ja, utanför kontoret, okay. Men du vet vem han är. Ja, jag tycker om honom, absolut. Ja, fortsätt med det. Han är ledarskribent på DN. Va? Tänk om vi kunde få in honom i familjen. Det vore ju fantastiskt. Tycker du inte att det är lite stor åldersskillnad? Nej, för fan. Men jag hörde ju att de träffades när han var hennes lärare. Nej, men... Finns det inte regler för sånt där? Sånt där händer ju hela tiden. Du måste se möjligheterna här nu, Theo. En i vår innersta krets är tillsammans med en av Sveriges mest tongivande opinionsbildare. Det är ju enastående. Jag hoppas att de gifter sig. Vi måste se till att han känner sig välkommen här nu. Det här är en kille vi vill ha på vår sida. Ja, jag vet. Sonja säger det också, men jag tycker ju att... Jag tycker du ska lyssna på Sonja. Hon är en klok kvinna. Ja, förlåt mig, där är det. Nu får jag ursäkta mig att jag hade lite för mig, som sagt. Jag ville bara säga att du är... Det är kul att du är här och att du ska känna dig hjärtligt välkommen. Tack. Mm. Det var roligt. Mm. Ja, det är kul. Mm. Så att, men jag ska bara tala om för dig att du har fått tag i en riktigt bra tjej också, om jag får säga det själv. Tack, men jag skulle vilja be dig att hålla det lite hemligt. Du vet, om folk får se oss ihop, Det blir så lätt att folk pratar. Ja, herregud, ja, det förstår jag verkligen. Absolut. Har ni redan hunnit, eller har hon varit här än? Hon sa att hon skulle komma tillbaka hit, men jag vet inte vart hon har tagit vägen. Ja, så nej, hon är på sitt rum, så att jag försökte prata med henne förut, men hon vill inte komma ut, så att, men du, nu vill hon säkert komma hit när hon vet att du är här. Så jag går och hämtar henne. Precis. Kan vi inte hämta dig istället? Ja, visst. Vänta 2 sekunder, jag ska bara hämta min ryggsäck. Ah! Frida, vad bra, där är du. Här, Frida. Pappa, jag pratar inte med dig. Jo, men älskling, bara en sekund. Det är inte så här, jag är inte arg. Jag är glad. Okej, jag är glad för din skull. Hörru du, han är här, jag tänkte vi kunde bara prata med honom. Kom. Hur säker är du glad då? Ja, men absolut, jag är jätteglad. Alla är glada, till och med Jan-Erik är stormförtjust. Men då, vad är Jan-Erik med det här att göra? Nej, men han vill ju till och med att ni ska gifta er, förstår du? Ja, visst, men han är lite galen. Men det är bara för att du ska veta att alla är jätteglada. Kom, ska jag visa dem här. Kom. Pappa, nej, där är han. Nej, här, kom. Så, ska vi kila oss. Hej, förlåt att du fick vänta. Hej, du, Theo letar efter dig förresten. Gör han? Som det verkar så vill han väldigt gärna att vi ska träffas. Va? Ja, alltså jag vet inte hur jag ska... Alltså jag tycker att det här blir lite jobbigt. Du vet hur jobbigt jag tycker att det är, det här med skilsmässan. Ja, men jag vet, förlåt. Ja, men det var jag som nämnde det för Jan-Erik och... Ja, det måste vara han som har sagt det till Theo. Kan du någonsin förlåta mig? Va? Fan också. Titta inte med de där ögonen. Jag försöker faktiskt vara arg här. Det går inte. Du får allt jag vill är att du ska vara glad. Är du glad så är jag glad. Älskar du honom så älskar jag honom. Jag tycker han verkar vara en fin kille. Ja, nej, jag tror att det var fel dörr, va? Vad tycker du vi ska göra nu? Ska vi... Ja, vad ska vi hitta på? Vi går ner, va? Kom så går vi ner. Kom. Alltså, pappa. Ha? Vad håller du på med? Ingenting. Var ska vi någonstans? Vi ska till lägenheten. Spring för du så kommer jag bara sen. Kom. Men varför drog du hit med det? Bara för att jag tänkte på så länge sedan du och jag gjorde någonting tillsammans. Nu har vi gjort någonting. Så killa på bara här så. Kom. Så, killa upp i lägenheten så kommer jag sen. Hej. Tjena. Tjena, tjena. Har du sett Mats? Jag har lite papper här jag tänkte han kunde titta på. Vet du vad Karl Jäven står och gör där uppe? Va? Han står och hånglar med Linn. Ja. Ja. Vad tänker hon? Men du vet ju hur hon är. Hon har ju velat ha en man ända sedan hon kom hit. Och så dyker Mats Wegnert upp. Vad gör man? Men man behöver inte stjäla andras män. Är det ingen som tänker på Frida? Va? Frida? Ja, Frida, ska hon behöva se sånt här? Ja, men Theo, ibland är det ju så gammaldags att råtar framstår som radikala. Det var ju bara en kyss. Det spelar väl ingen roll?
Alltså, Jan-Erik, ibland undrar jag, är det bara jag som är normal här? Ja, så är det. Just det. Du är normal. Okej, nu räcker det. Jag vet precis vad ni håller på med. Vadå? Har det hänt något? Har det hänt något? Det är så oförskämt så jag vet inte var jag ska börja gå. Du är så fräck, du är så vidrig, det är så oerhört. Vad pratar du om? Ska du förföra främmande män så får du göra det någon annanstans och inte honom. Jag fattar inte, vadå? Det är väl ändå min ensak vem jag träffar. Jaha, så du vet inte att Mats Wegner har en annan? Ja, men det är väl klart att jag vet. Du rensar ditt skrivbord. Va? Du hör vad jag säger, du rensar ditt skrivbord. Jag vill inte se dig med det här. Du kan ta det här med slutlönen med Maja. Jag vill inte se dig, gå härifrån. Är det jag? Hej, var du var någonstans? Jag var dum nog att tro att du var där uppe för pappa sa det. Va? Glöm det. Det är i alla fall officiellt nu. Han är dum i huvudet. Kan vi gå hem till dig? Ja, självklart. Du, jag tycker inte du är lik honom alls. Jag tror det var det finaste någon någonsin har sagt till mig. Hej. Jag såg er. Jaha. Ja, dig och Lin. Och jag har bestämt så här att om du så mycket som sårar min dotter, det minsta lilla, så kommer du att få med mig att göra. Din dotter? Och, ja. Vem är hon din dotter? Jag tackar fan för att det är min dotter. Vem tror du annars? Jag visste. Ja, emellertid. Jag kommer inte att moralisera över detta, utan det har jag lovat henne. Utan det är bara så här att jag ber dig att tänka över detta mycket nogsamt. Hon befinner sig i en ganska skör ålder faktiskt. Och ja, jag tycker nog att hon är betydligt erfarenare än... Men pappa, jag vill inte prata om det nu, utan nu gör vi som jag har sagt. Nu tar vi och försöker stryka ett streck över detta. Vi äter en bit mat och vi lär känna varandra. Vänta. Mm. Jag hade ju inte räknat med att de skulle presentera mig för sina föräldrar redan nu. Nej, och varför trodde du var bjuden då? Nej. Okej. Okay. Just det. Så då gör vi som jag sa. Okej. Okay. Kom. Jag vill bara att du ska veta att min dotter är fortfarande väldigt romantisk och idealistisk och naiv, så att det är... En sak till som jag tycker är oerhört väsentlig att vi pratar om, och det är att här har vi haft väldigt mycket stolar. Och de har stått rad på rad på rad här. Nu står de, om du tittar bakom det så står de i travar här nu. Jag vet inte vad du säger. Är det bättre eller sämre? Vad tycker du? Ja, jag vet inte. Nej, jag är lite ambivalent också faktiskt. Att nu är det klart. Eller, ska vi ta och gå upp till övervåningen här? Så, om du bara följer med. Jaha. Ja, du kan väl slå ner här och vänta. Om du hittar någonstans att sitta. Bor hon här? Ja, absolut. Visst, gör hon det. Ja, så länge det nu varar. Hon ska ju flytta hem till dig tydligen, så att... Va? Ja, nej, det är inget problem för mig på något sätt. Ni blir säkert jättefina tillsammans. Så att, jag kommer strax. Slå ner. Ja, hej. Vi behöver prata. Hej, där är du ju. Herregud vad jag har letat efter dig. Var är du någonstans? Jag är på ditt rum. Nej men, Mats, jag är på mitt rum. Ja, varför har du aldrig lyssnat här på dig när vi träffas? Hånglande i varenda hörn. Jag kan inte bara gå i fri här. Hallå där, vad gör du här? Hej, Daniel. Vi har inte hunnit hälsa den. Har du ingen jobb att sköta? Jo, men... Bara så att du vet det. Jag såg precis vad du höll på med här inne. Och det är inte okej att göra på det viset. Vad än Sonja säger. Frida är ung och förvirrad och har det efter sin mamma, gubevars. Och ibland så har kvinnorna lite olika dagar. Och så kommer du att utnyttja det. Men... Får jag bara fråga dig en sak? Vad skulle du säga om någon höll på att hångla upp din dotter plötsligt inför ögonen på det? Va? Vad skulle du säga då? Nej, du skulle inte säga någonting, för du vet inte sånt. Därför att du inte vet sånt helt enkelt. Utan så är det här ska till Sollentuna. Skynda dig på. Men... Ilfart. Det är ilbud. Hör du vad jag säger? Skynda på. Ja, men... Ta tjocka bilet för här nu då. Skynda på det. Så. Och pumpa däcken här nu så att det går fort som fan. Ska rikas. Så det luktar bränt gummi här. Annars kommer det lukta bränt cykelbud. Så.
sådär. Ta och visa upp det där. Ta och betala i ilpaket till Sollentuna. Ja. Sollentuna? Ja. Och vart är du på väg? Leta efter min kille. Jag tänker åka hämta honom nu, sen tänker jag stanna där. Om du letar efter den där killen som du var tillsammans med i morse så sitter han uppe på rummet och väntar. Och då där uppe, var är han där? Ja, jag bara honom vänta tills du har bestämt det förstås. Hör du, Frida, kärlek är ingenting man leker med på det där viset. Om du nu har bestämt det för den här killen sitter och väntar på dig så är det väl okej för mig? Ja, det är inte riktigt okej för mig. Men om mamma tycker det är okej så får det väl vara så där. Men det är bara att du måste bestämma dig. Pappa, jag har bestämt mig. Ja, och... Hej, har ni sett Mats Wegnert? Jag tror att han kanske är inne hos er. Nej. Okej. Okay. Nej. Vadå? Är han där inne eller inte? Inte. Gå och packa dina saker. Dessutom är du sparkad för en kvart sen. Nej, men jag måste få prata med honom. Va? Det var ju precis så här det inte skulle bli. Vad pratar du om? Ja, men han har det jobbigt nog som det är med skilsmässan och allt. Är han gift, Carl? Är klar, ja. Och tafsar på dig och sen är han gift dessutom. Pappa, vad pratar du om? Visste du om det här? Vilket då? Ja, att din kille är gift. Daniel, är han gift? Nej, Mats, din kille, han är gift. Hör du vad jag säger? Pappa, Daniel heter han. Daniel. Kan du hålla reda på dina tusentals killar? Mats är... Det är inte så att han har långt svart hår, va? Nej. Pappa, vad har du gjort nu? Jag har inte gjort något. Det var Theo som bjöd in mig. Mats Wegnert. Jag dejtar er dotter. Mats! Lind, dina föräldrar är ju för fan inte kloka! Jag tror att många är omedvetna om vilket hårt arbete det är att vara politiker. Det kan verka vara... kaviar och snittar mest hela tiden. Men det ska jag säga att det är mycket hårt arbete också. I morse till exempel, då kom min taxi redan innan 8. Och det gäller att vara pigg och kunna stå upp. Det kan jag säga.